Tjena, Henrik på Proffsmagasinet här. Idag ska jag göra någonting som egentligen är väldigt lätt, men som jag vet att många av er gör, ni gör det onödigt svårt för er själva. Det är att rensa golvbrunnen i duschen. Ni vet hur det kan vara, här fastnar smuts, fett och kanske framförallt hår ända tills det blir stopp och börjar lukta illa. Den kanske främsta anledningen till att göra det här titt som tätt istället för att vänta tills det blir stopp, det är ju att det blir ganska äckligt här i med tiden. Det luktar illa och det ser allt annat än vackert ut. Framförallt så är det svårt att få bort det. Och det blir ju inte bättre ju längre man väntar heller. Hur ofta ska man göra det här då? Jo, jag brukar säga kanske varje till varannan månad, lite beroende på hur mycket hår ni har i familjen. Så hur gör man det här på ett bra sätt då? Jo, man börjar ju med att ta loss silen med hjälp av en skruvmejsel. Vattenlås kan se lite olika ut, men principen brukar vara densamma. Ofta så finns det ett litet handtag som kan fälla ut för att lyfta upp det. Ja, här har vi själva vattenlåset. Vattenlåsets uppgift är att förhindra dålig lukt från att stiga upp ur avloppet. Just det här, det ser ju faktiskt väldigt fint ut, så jag skulle säga att de som bor här, de har gjort ett utmärkt jobb. Det första jag gör är att ta bort all synlig smuts. Det kan till exempel vara jättemycket hår här i eller som har samlats här under. Och då tar jag helt enkelt ut det med fingrarna och så spolar jag inte ner det i toaletten utan jag slänger det i soporna. Vattnet däremot, det kan jag hälla ut. När det kommer till själva golvbrunnen, då brukar jag spola i lite vatten från duschen samtidigt som jag skrubbar med diskborsten. Snyggt. Den här kan man egentligen sätta tillbaka nu. Men med jämna mellanrum, då tycker jag faktiskt att man ska diska ur den ordentligt med lite diskmedel. Diskmedel löser som bekant fett och när det är mycket fett i, då får det håret att fastna mer. Så det ska vi göra nu. Klart. När vi sätter tillbaka vattenlåset igen, då är det viktigt att trycka till ordentligt. Här runt så sitter faktiskt en gummilist som ser till att det är helt tätt. Och så fyller vi på med lite nytt vatten. Ni har säkert varit med någon gång om att ni kommer hem från en semester till exempel och så luktar det lite skumt i avloppet. Då är det helt enkelt för att vattenlåset har torkat ut till exempel. Då behöver ni bara fylla på med nytt vatten så är problemet åtgärdat. Ja, det var ju inte så svårt hörni. Nu hoppas jag att ni gör det här med jämna mellanrum så att det inte blir en skräckupplevelse varje gång ni ska rensa avloppet i duschen. Ha det bra!